Hallå allihopa, Autorus här. Jag vill berätta för er om att jag och några av mina fandubbarkollegor har startat upp en liten kanal kallad Dubbklubben. Och där har vi nu satt upp en dubbkalender. Vad är en dubbkalender? Ja, det är att mellan 1 till 24 december så är det en fandubbad video som läggs upp varje dag. Och vad det är kan vara precis vad som helst. Så gå över till länken i beskrivningen och kolla in och se fram emot vad det är för luckor ni får se framöver. God jul på er!